I den här videon ska vi tvätta den här M2:n enligt konstens alla regler och den här BMW:n har inte blivit tvättad på ett väldigt bra tag. Och det vi kommer börja med är att vi applicerar kallavfettning ungefär upp till dörrhandtagen i höjd runt hela bilen, men även på utsatta ställen där det har hamnat lite smuts som är petroleumbaserad. Ni ser här vid taket så är det en liten hinna, så den kommer vi få bort med hjälp av kallavfettningen. Och anledningen till att vi i normala fall säger att kallavfettningen endast behöver appliceras upp till dörrhandtagen är för att den typen av smuts sällan hamnar högre upp än det. Det finns också gånger när man kanske får en asfaltsprick eller två på taket eller annat, då kan du också lägga kallavfettningen där. Men nu spolar vi av kallavfettningen och går vidare till nästa steg. Det är att lägga på vår Relieve. Det här är en flygrostborttagare och fälgrengöring. Så primärt lägger vi den på fälgarna, men går även att använda den på lacken. Och anledningen till att man gör det är för att få bort metallpartiklar. Metallpartiklar kan delvis komma från bromsarna när du bromsar eller från dubbar som sliter upp från marken och liknande. Och det är därför det blir lite så här lila prickigt på hela bilen, men även på fälgarna när man lägger på den här produkten. Och när den är avspolad så går vi vidare till vår alkaliska avfettning Extract. Och en alkalisk avfettning löser all organisk smuts. Det innebär fågelspillning, påväxt, ja men allting som är naturligt kan man säga. Den här applicerar vi på hela bilen, taket, hjulhusen, överallt helt enkelt. Och som ni har märkt har det varit väldigt mycket spolande hittills. Det är för att vi har spolat av mellan varje avfettningssteg. Du kan också applicera avfettningen på varandra. I så fall är det kallavfettning, sen flygrostborttagare och sen alkalisk avfettning. Men vill man vara lite extra noggrann så kan man spola av mellan stegen. Och nu är det dags att förbereda våra schampohinkar. Och här ser ni att jag har 2 stycken hinkar och sen har vi den här tredje till vänster som jag fluffar upp nu. Och det vi ska göra med den här är att vi ska tvätta fälgarna. Och mitt favoritsätt är att använda en sån här mikrofiberduk, för det kommer väldigt lätt in mellan och bakom alla ekrar. Man kan schamponera av bromsoken om man vill. Och sen kan man ju också använda en sån här fälgborste för att verkligen ta sig in längst in i fälgen. Och efter vi har spolat av fälgarna så ska vi schamponera resten av bilen. Och här ser ni att vi har 2 hinkar. Det här är inte ett krav, men som jag sa tidigare i videon så kommer vi göra en tvätt enligt konstens alla regler, och det här kallas för 2-hinksmetoden. Du har alltså en hink med rent vatten som du sköljer ur mikrofiberduken eller mikrofiberhandsken med då och då, och sen har du den andra med shampoo och vatten i som du sen schamponerar bilen med. Och det här gör man ju då för att du ska minimera risken för repor helt enkelt. Ifall man har någon smuts i tvätthandsken eller i duken så sköljer du ur den ena hinken och så tar du shampoo på nytt från den andra. Och hela tvätten gör vi också med raka drag. Sen avslutar vi allt med att tvätta dörrgångarna. Här kan det samlas väldigt mycket smuts, och att tvätta dem då och då är bra för att motverka rost och sånt från att uppkomma där. Efter schamponeringen ska vi spola av bilen och sen ska vi avsluta med vårt spraylackskydd Amplify. Det här är ett lackskydd som du applicerar på hela lacken. Du kan även lägga den på fälgarna, och den ger både avrinning, glans och skydd. Det gör alltså att nästkommande tvättar kommer vara enklare för att smutsen inte fäster lika bra, men man får också den här hydrofobiska, alltså vattenavvisande hinnan på hela bilen. Och det är verkligen busenkelt, bara duscha på, låta dra ett par sekunder och sen spola av. Och vi har också en sån här Makita lövblås som underlättar mycket för att få bort allt vatten ur alla trånga utrymmen, och sen tar vi en torkduk för att ta bort resterande vatten. Och att använda ett lackskydd gör också mycket lättare att torka av bilen sen, för att vattnet